Tjena, välkomna till Fjösson. Jag tänkte visa lite magi. Kolla här. Om jag bara säger de magiska orden som heter. Först måste man säga abrakadabra. Sen säger man det här. Hej, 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 hej. Och då? Ja, då får ni se vad som händer. Abrakadabra. Hej, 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 hej. Oj, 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 shit. Man blir jättelång. Fast man blir lite ostabil också. Ja. Eller fötterna blir bara stora. Och det var det jag ville säga så. Hej då.